Vem är din förebild? Förebilder, ikoner och idoler kan alla hjälpa till med att bygga upp en individ eller att förstöra den. Av den anledningen är det av yttersta vikt att de har en otrolig inverkan på ungdomar. Det finns inga tvivel om att en smart person letar efter bra förebilder som har gott uppförande, söker efter goda resultat och framgång. Det är sådana personer som man bör följa och färdas på deras väg. En muslimsk ungdom kan söka efter hur många förebilder som helst men kommer aldrig att hitta någon som är bättre än profeten sallallahu alaihi wasallam och därefter hans följeslagare. Bland dem var Zaid bin Thabit. Må Allah vara nöjd med honom som profeten. Sallallahu alaihi wasallam gav till uppgift att lära sig judarnas språk och han lärde sig det. Det tog honom endast 15 dagar att lära sig språket bra. Abdallah ibn Abbas, må Allah vara nöjd med honom, strävade hårt till dess att han lärde sig mycket kunskap som alla som kom efter honom drog nytta av. Musab bin Umair, må Allah vara nöjd med honom, blev skickad av profeten sallallahu alaihi wasallam som en ambassadör till Medina och spred Koranens budskap där i. Muad bin Jebel må Allah vara nöjd med honom, blev skickad av profeten sallallahu alaihi wasallam till Jemen som en person som kallade till islam. Usama bin Zaid må Allah vara nöjd med honom, fick ansvaret av profeten sallallahu alaihi wasallam att leda muslimernas armé som stred mot romarna trots att han inte hade hunnit fylla 20 år. Trots deras unga ålder kunde de göra farliga uppgifter och hålla hemligheter samtidigt som de dyrkade Allah dag som natt. På så vis var följeslagarna de bästa förebilderna och finaste exemplen. Allah den högste säger i Surat al-Tawbah, vers 100, Föregångsmännen, de första av dem som utvandrade, och de första hjälparna, och de rättsinniga människorna, som följde i deras spår. Allah är nöjd med dem och de är nöjda där de njuter av hans gåvor. Han har i beredskap för dem lustgårdar vattnade av bäckar där det skall förbli för evig tid. Detta är den stora, den lysande segern.